Välkommen till IV Produkt. Vi utvecklar, tillverkar och säljer miljö- och energieffektiva luftbehandlingsaggregat. Vår produktion sker i Sverige och vi finns i stora delar av Europa. Ända sedan 1969 har vi jobbat för en hållbar framtid. Under 2000-talet sker stora investeringar och vi expanderar kraftigt i Europa. De senaste 5 åren har vi investerat 200 miljoner för att hålla marknadens högsta innovationstakt. Och satsningarna har resulterat i många värdefulla tillbyggnader. I Innovation Center utvecklas framtidens produkter. Och i Competence Center hålls utbildningar för att öka kunskapen i branschen. Våra produkter tillverkas av engagerade medarbetare med en toppmodern maskinpark och komponenter av högsta kvalitet. Vi har marknadens bredaste sortiment. Och vi har levererat över 100 000 luftbehandlingsaggregat. Välkommen till oss och vårt event IV Produkt Online. Hej, jag heter Björn Fredriksson och jag är försäljningschef på IV Produkt. Idag så kommer vi att prata om vikten av ett bra inomhusklimat. Vi kommer att visa hur vi ventilerar våra lokaler här på IV Produkt. Vi kommer att ge exempel på hur lönsamt det är med komfortkyla i en produktionsindustri. Vi kommer att prata om ventilation som en grön och hållbar investering. Och dessutom så kommer vi att inviga våra nya lokaler tillsammans med er. Därefter så blir det en livepanel där ni har chansen att kommunicera direkt med oss. Flera kunniga medarbetare kommer att finnas på plats i direktsändning och jag vet att de är nyfikna på vad ni har för frågor och funderingar. Häng med! Jag tänkte ta lite om grunderna i ventilation. Ni som är i branschen kan detta mycket väl, men det är många som tittar, så vi tar det från början. Här i västvärlden så tillbringar vi det allra mesta av vår tid inomhus, så mycket som 85-90% av tiden. Hur mycket luft, vad den luften har för kvalitet, men också lufttemperaturen, är avgörande faktorer för vårt välmående. I det här exemplet så har vi ingen ventilation. Det blir ett väldigt begränsat luftutbyte och den luft som finns där inne, det är den som vi har att dela på. Efterhand som vi andas så minskar syreinnehållet och luftkvaliteten blir sämre och sämre. Historiskt så har vi öppnat fönster för att få ett luftutbyte. Hur bra det luftutbytet blir, det är beroende av hur det blåser, vad vi har för vindriktning, men också vad det är för temperaturskillnad mellan ute och inne. Det här är svårt att reglera och det är inte energieffektivt. Här så har vi satt in en luftkonditionering, en air conditioner. Med den så kan vi kyla luften och skapa en behaglig temperatur. Men, och det här är viktigt, det här är ingen ventilation. Det är samma luft som cirkulerar, det är samma luft som vi delar på och luftkvaliteten kommer bli sämre och sämre ju längre tiden går. Här har vi ventilation. En fläkt som tar in 100% uteluft. Och en fläkt som tar ut lika mycket av den använda luften. Hur mycket luft vi behöver, det är beroende av hur stor lokalen är. Det är beroende av hur många människor som är där inne. Men det är också naturligtvis beroende av vad vi har för aktivitet. WHO, Världshälsoorganisationen, de pratar om att beroende på vad vi har för interna laster så behöver vi byta ut luften här inne med 3-6 luftomsättningar per timme. Om vi ska lösa ventilationen så bra som vi bara kan, ja, då använder vi oss ett ventilationsaggregat med energieffektiva fläktar, en bra återvinnare. Den använda luften som åker ut innehåller en massa värme som vi fångar i återvinnaren, för tillbaka den och använder den för att värma luften som kommer in.
Sen tillsätter vi ett integrerat kylaggregat och på så sätt så kan vi ha ett bra inomhusklimat med rätt temperatur årets alla dagar. Och det här med temperaturen är ju viktigt. Forskning visar att om temperaturen ökar från plus 20 grader till plus 25 grader, ja då minskar vår effektivitet med ungefär 20%. Och är det här då en skola eller någon annan lokal för utbildning, ja då är det ju inlärningsförmågan som minskar med 20%. Det är tänkvärt. Nu så tänkte jag lämna över till min kollega som ska visa hur vi har löst ventilationen i vårt senast byggda kontor. Välkomna till vårt nyaste kontor. Mitt namn är Manuel Svärd och jag arbetar som Sales Director i Europa. Och jag ska visa er lite grann hur vi har tänkt och löst ventilationen i det här kontoret. Kontoret består av en kombination av väldigt luftiga kontorslandskap och enskilda kontor. Och låt oss börja med att titta hur vi har löst ventilationen i ett av de enskilda kontoren. Hallå Per. Hej Manuel. Vi står här nu i ett hörnkontor med stora glasytor. Och det här vet vi, det är en utmaning för att få ett bra inomhusklimat. Därför har vi valt att arbeta med aktiva don. Där vi har närvarogivare som känner, kommer det in människor i rummet så kan vi öka luftflödet. Men vi känner också av temperaturen. Så om temperaturen ökar i rummet, ja då ökar vi luftflödet. Och eftersom vi har integrerad kyla i aggregaten som kan kyla ner till luften, så kan vi säkerställa att vi får rätt temperatur i rummet. Skulle vi ha mycket kraftig solinstrålning så har vi också aktiva solskydd som går ner för att minska värmebelastningen. Men rummet i sig självt det ventileras med 100% frisk luft. Vi tar in uteluft och tar ut den gamla luften. Och vi säkerställer en väldigt fin luftutbyteseffektivitet. Så vi får ett väldigt gott och bra klimat för de som arbetar här i rummet. Tack så mycket Per. Tack. Så, om vi nu går ut och tittar i kontorslandskapet så ser vi att här ute så har vi löst ventilationen på samma sätt som vi gjort i de enskilda kontoren. Men istället för aktiva don har vi två långa textildon med spjäll på. Och det gör att vi kan kontrollera luftflödet. Så blir det fler människor i rummet så kan vi öka luftflödet. Och blir det högre temperatur i rummet så kan vi också öka luftflödet. När man traditionellt arbetar med att temperera öppna kontor som det här, då jobbar man annars ofta med fan coils, det vill säga man cirkulerar samma luft igen och igen och så kyler man ner den. Men man tillför ingen frisk luft. Vi har valt att arbeta med ett system med 100% frisk luft och där vi för ut den gamla luften ur lokalen. Och i och med att vi har integrerad kyla i aggregatet och att vi kan variera luftflöden uppåt och neråt, så får vi en väldigt fin temperaturkomfort för de som arbetar i lokalerna. Men om vi ska få ett sånt här system att fungera så krävs det ett luftbehandlingsaggregat. Och det är det som vi har utvecklat och tillverkat i över 50 år här på IV Produkt. Men för oss och alla andra så är kvadratmeter värdefulla. Så för det här nya kontoret så har vi valt att arbeta med en väldigt yteffektiv lösning. Där vi bakom ett par dubbeldörrar i korridoren placerar våra Envistar toppaggregat. Och som ni ser så är samtliga kanalanslutningar på toppen. Till de här toppaggregatet har vi kombinerat med vår senaste innovation, Thermocooler HP. Som är en steglös, reversibel värmepump. Helt utan avfrostningsbehov. Vilket gör att vi kan värma till luften vintertid och vi kan kyla den sommartid. Så om vi har en kall vinterdag med minus 20 grader. Vi har 22 grader ifrån luften. Jag vill ju fortfarande blåsa in 20 grader. Och tack vare att vi kombinerar en högeffektiv rotor med en värmepump. Så kan vi få en återvinningsgrad på upp till 90%. Så vi kan blåsa in 20 grader. Helt utan värmebatterier, shuntgrupper och rörkoppel. Och på ett motsvarande sätt kan vi en varm sommardag när vi kanske har 28 grader. Blåsa in 16 grader genom att vi reverserar värmepumpen till en kylmaskin.
Så hela den systemlösning som vi har valt säkerställer att oavsett om vi är i kontorslandskap, enskilda kontor eller konferensrum så kan vi få en väldigt god och fin inomhusmiljö för de som arbetar här. Och vi får också totalt sett låga installationskostnader och en väldigt energieffektiv drift. Och det är viktiga saker för oss på IV Produkt. Men som sagt, IV Produkt, vi är en produktionsindustri och vi producerar. Och här nere ser ni delar av vår produktion. Och låt oss gå ut och titta hur vi har löst ventilationen där. Välkommen till produktionen på IV Produkt. Jag heter Mattias Sjöberg och jobbar som vd här. Vi tillverkar över 6 000 luftbehandlingsaggregat. Varav 5 000 är elkopplade och klara. Och testade innan de levereras just här från elavdelningen där jag står nu. För oss är inomhusklimatet väldigt viktigt. Och här i produktionen jobbar vi med 100% frisk luft in och en stor utbyteseffektivitet för att få ett riktigt bra inomhusklimat. Luften förses via de röda donen som ni ser här i taket. Temperaturen är också en väldigt avgörande faktor för ett bra välmående inomhus. Om ni tänker att vi har en riktigt varm sommardag, vi har kanske 28 grader ute, då vill vi fortfarande hålla 20 grader in i produktionen. 20 grader är ganska optimalt här med tanke på att det är ganska aktivt arbete. Det finns flera studier som visar att ökar temperaturen från 20 till 25 grader så tappar vi ungefär 20% i effektivitet. Även höga temperaturer i skollokaler. Det innebär ju också att man tappar inlärningsförmåga. Så därför jobbar vi även med att kyla lokalerna på IV Produkt. Samtliga lokaler på IV Produkt kyls. Såväl kontor som produktionslokaler. Så vi jobbar med att ha en bra utbyteseffektivitet, rätt temperatur och 100% frisk luft. Detta gör vi för att vi ska få ett bra inomhusklimat, en effektivare produktion och vår personal ska må bättre. Då står jag här i vårt senast byggda fläktrum. På IV Produkt har vi lokaler på totalt 27 000 kvadratmeter. De försörjs via 23 luftbehandlingsaggregat. Och de flesta av dem är i vår serie Envistar. Och Envistar-serien har ju integrerad styrutrustning. Här ser ni med vår senaste handterminal. För att göra ett luftbehandlingsaggregat riktigt energieffektiv så är ju fläktarna väldigt avgörande. Nu har vi stängt av det här luftbehandlingsaggregatet så vi kan öppna dörrarna. Just det här aggregatet har dubbelfläktar. Vi har permanentmagnetmotorer och högeffektiva fläktar. Vårt SFP-tal ligger under 1,5 i snitt på hela anläggningen. Den andra saken med ett luftbehandlingsaggregat som är riktigt viktigt är ju värmeåtervinningen. Och i de allra flesta av de här aggregaten använder vi oss av roterande värmeväxlare. Som vi på IV Produkt har utvecklat och tillverkat sedan 1975. Och värmeåtervinningsgraden ligger över 80%. För att få ett bra inomhusklimat i en produktion så krävs det att man kyler luften de varma sommardagarna. Våra luftbehandlingsaggregat finns det möjlighet att integrera in vårt kylaggregat EcoCooler eller vår integrerade kylvärmepump Thermocooler HP. Vi reglerar kyleffekten med dem helt steglöst via en frekvensomformare. Och när det gäller vår kylvärmepump Thermocooler HP så är det helt steglös reglering av kyl- och värmeeffekten. I det här fallet kombinerar vi vår roterande värmeväxlare med
vår kylvärmepump Termocool HP. Vilket gör att vi får en värmeåtervinningsgrad på cirka 90%. Vilket gör anläggningen mycket energieffektivt. Vi kyler våra produktionslokaler via luften och vi värmer dem via luften. Och när man värmer via luften så måste man ha ett eftervärmningsbatteri som höjer tillluftstemperaturen för vi ska kunna klara av transmissionen i byggnaden. Nu är det säkert många av er som funderar på hur mycket kostar det att installera integrerade kylaggregat. Ja, gör man det från början när man bygger nytt eller när man byter ut äldre luftbehandlingsaggregat så kostar det i detta fallet 1,8 miljoner. Och vi har 15 000 kvadratmeter här. Vad får vi för payoff på det då? Förutom att människor mår bättre och blir friskare. Ja, tittar vi på de ekonomiska faktorerna så om ni tänker så här, att vi omsätter ungefär 100 miljoner i månaden. Vi lärde oss innan idag att det var optimalt med 20 grader i lokalen. Och skulle det öka temperaturen till 25 så tappar vi ungefär 20% i effektivitet. Men vi säger så här att vi tappar 10% i effektivitet en månad. För att kunna leverera ut de här 100 miljonerna då. Så tappar vi ju 10% i effektivitet. Ja, då måste vi jobba i fatt den tiden så vi kan hålla vår leveranssäkerhet. Så våra kunder får aggregaten i tid. Då får vi jobba i övertid. Den övertiden kostar 2 miljoner kronor. 1,8 miljoner installationskostnad. 2 miljoner övertidskostnad. Ja, ni förstår, det är en väldigt kort payoff-tid. Men det kostar lite att driva aggregaten också. De här 6 luftbehandlingsaggregaten försörjer de här 15 000 kvadratmeterna. Kostar kylan ungefär 60 000 om året. Och då har vi räknat med 1 krona kilowattimmen. Alltså 60 000 kilowattimmar. Ja, den är ju nästan försumbart i detta sammanhang. Ja, det är mycket lönsamt att kyla produktionslokaler. Personalen mår bättre och vi blir effektivare. Jag rekommenderar verkligen detta. Ja, då har vi sett hur vi ventilerar våra lokaler här på IV Produkt. Ni har också fått exempel på hur lönsamt det är med komfortkyla i en produktionsindustri. Jag tänkte nu att vi ska titta på ventilation ur det riktigt stora perspektivet. FN har satt upp globala mål för hållbar utveckling, kallas även för Agenda 2030. De är 17 stycken till antalet och vi har funderat på hur ventilation kan påverka och kommit fram till att åtminstone 3 stycken av de här målen så kan vi bidra lite extra. Det är mål nummer 3, god hälsa och välbefinnande, där inomhusklimatet påverkar hur vi mår. Det är mål nummer 7, hållbar energi för alla. Använder vi mer energieffektiv ventilation med bästa återvinning så sparar vi på resurser och den klimatsmarta energin räcker längre. Det är mål nummer 13, att bekämpa klimatförändringarna. Genom att energieffektivisera och tänka långsiktigt så minskar vi på globala utsläpp och minskar på jordens belastning. För alla de här målen så har man också sagt att man ska jobba med dem i 3 dimensioner av hållbar utveckling. Det är den sociala dimensionen, det är den miljömässiga och det är den ekonomiska dimensionen. Och börjar vi då med den sociala, hur påverkar den med ventilation? Ja, vi faller tillbaka på det faktum att vi tillbringar nästan all vår tid inomhus. Så ventilation och inomhusklimat är fundamentalt för vårt välbefinnande. Tittar vi på det miljömässiga perspektivet så vet vi att ungefär 40% av all den energi vi använder i Europa den går till byggnader. Och EU-kommissionen har räknat ut att genom att satsa på energieffektiva ventilationsaggregat så kommer vi att år 2025 kunna spara hela 361 terawattimmar årligen. Tycker ni, precis som jag, att det här är en abstrakt mängd energi så kan vi jämföra det med att det är lika mycket som 40 stycken kärnkraftsreaktorer genererar på ett helt år.
Det är också lika mycket som Sveriges totala energianvändning, så nog kan vi påverka det miljömässiga perspektivet. Tittar vi på det ekonomiska perspektivet så har EU-kommissionen i samma utredning kommit fram till att genom att satsa på energieffektiva ventilationsaggregat så kommer vi att kunna göra en årlig besparing på hela 26 miljarder euro. Astronomiska summor. Om vi gör om den här besparingspotentialen till lite mer jordnära exempel, så har vi kikat på ett kontor om ungefär 10 000 kvadratmeter. Tar vi då det befintliga ventilationsaggregatet och byter ut det mot ett nytt, så kommer vi att kunna spara 60 kWh per kvadratmeter år. Och slår vi ihop de här, ja, då har vi ju sparat 600 000 kWh på ett år. För att göra ett enkelt ekonomiskt exempel, så låt oss anta att varje kilowattimme kostar en krona. Ja, då är det 600 000 kronor om året vi gör i besparing. När man sparar så mycket, då ökar fastighetsägarens driftsnetto med lika mycket. Och tar man driftsnettot och delar det med fastighetsägarens avkastningskrav, då får vi ett mått på hur det här påverkar fastighetsvärdet. I det här fallet så har vi räknat med 6% i avkastningskrav. Och då kommer fastigheten att öka med hela 10 miljoner kronor i värde. Så nu har vi stark inverkan på det ekonomiska med energieffektiv ventilation. Ventilation, det är en grön investering som väldigt tydligt bidrar till hållbar utveckling i alla tre dimensioner. Och vår bransch och vi som arbetar med ventilation, vi har en lysande framtid. Vi tror så mycket på det här så att för ett år sedan så beslutade vi oss för att satsa och göra omfattande investeringar om 50 miljoner kronor i maskiner och nya lokaler som vi nu vill inviga tillsammans med er. Hej igen! Vi är väldigt glada att så många av er är med oss här idag. Efter ett år med stora omställningar i vår omvärld har klimatfrågan med all rätt kommit allt mer i fokus. Det har också blivit tydligt att ett bra inomhusklimat är avgörande för vårt välmående i framtiden. En framtid som vi ser mycket ljus på. De här nya produktionslokalerna och maskinerna innebär att investeringar är nu på plats så att vi kan dubbla vår omsättning. Därmed lämnar jag över till vår styrelseordförande. Tack Mattias! Jag heter Ulf Södergren och är som sagt styrelseordförande i IV Produkt. Det är min stora ära att vara involverad i ett företag som skapar produkter för en hållbar framtid. Idag har vi sett vikten att satsa på ventilation. En grön investering med många vinnare. Härmed inviger jag våra nya lokaler. Välkommen till våra nya produktionslokaler. Du kanske undrar varför vi satsar så mycket på att bygga ut. Jo, för att påskynda den gröna omställningen måste vi kunna leverera fler energisparande ventilationsaggregat till byggnader runt om i Europa. Och de här lokalerna möjliggör en dubblering av vår produktionskapacitet. Att både utveckling, tillverkning och testning sker här säkerställer högsta möjliga kvalitet och en snabb utvecklingstakt. Vårt nya lagersystem sparar plats och effektiviserar lagerhanteringen. Här monteras ditt aggregat i ett behagligt inomhusklimat. Motströmsvärmeväxlarna med vår patenterade avfrostningsteknik återvinner effektivt och finns nu för ännu större aggregat. Våra energieffektiva fläktar ser till att du får in tillräckligt med frisk luft så att människorna i lokalen mår bättre. Nu är det dags för leverans. Tack för att du bidrar till ett bättre inomhusklimat. Tillsammans skapar vi en mer hållbar framtid.